Och då har vi till vänster Västmanland, Dalarnas nation, Vedala. Den fulaste byggnaden av allihopa. Och nationerna var då hemvist från det området man kom från student, som student. Så att man hade kontakt med goda vänner och kunde bo billigt. Och man hade gratis tidningar på den tiden. Och idag naturligtvis hela mediebaletten. Och så är det att varje kväll under veckan så är det dans på en av nationerna. Jaha. Och det är på alla nationer billiga luncher. Så jag var med i Sörmlands nation, Sörmland Närke, Snärkes. Och då kunde man gå runt till alla andra som man ville. Och vilken vacker blåblommerslund. Mm. Det är mitt i stan. Det är Skilla. Skilla? Skilla. Den där blomman, ja. Mm. Så vi befinner oss i Uppsala, folk. Ja, mitt i studentområdet. Och nation menar de som kulturcenter, man kan säga, eller? Ja, nej, en slags hemort för studenterna. Mm. Och det har ju blivit så att tidigare hade de ju då olika grejer med värja, att man fäktade och sådana här saker. Men det slutar man med på 20-talet och man öppnar också för tjejerna. Där nere är Kalmars nation. Kalmars? Kalmars, ja. Station? Nation. Nation. Och många av de här är studentbostäder, många av de här byggnaderna. Mm. Som det ägs av nationerna, de är fastighetsägarna och hyresvärdar. Jaså? Mm. Det är någon slags förening typ, ja? Ja, exakt. Här är andra ingången till Kalmar nation. Kalmar nation, just det. Och där inne ligger det över gården. Där har de gården. Här är Smålands nation som kommer. Smålands. Det är den enda nationen som har öppet under sommaren också. Vad vilket? Den är Smålands. Och det här stora huset, ja. Ja. Och här inne är då Närkes nation. Men vi kör förbi här nu, då ser vi det bättre. Här är huvudbyggnaden från universitetet. Aha. Det är gammalt. Ja, Sankt Olofs familjejuridik har gjort sig inte vackert. Det är från 1477. Så de fick ju rättigheterna från påven. På den tiden var ju Sverige katolsk fortfarande. Och det är Skandinaviens äldsta universitet. Och här är huvudbyggnaden från Södermanland, Närkes, eller Snärkes nation. Wow. Och allt det där är studentbostäderna som tillhör. Så det är naturligtvis lyckokast om man kommer in i dem. Jag fick bo lite längre ut i ett annat studentområde. Men vad är principen? Du kommer ju hit. Du bara, som bara anmäler sig till föreningen, ja, eller? Ja, ja. Då ska man ju gå till den man kommer ifrån. Men jag fick då välja fritt eftersom jag var utlänning. Mm. Förresten, där är Smålands nation. Jag sa fel. Det var den här. Och den får vi inte köra in tyvärr. Och då äger föreningen de här vackra husen. Mm, och du plötsligt är... Det är anor från 1600-talet. Vissa föreningar startades i början på 1600-talet. Och här har vi Ovandals. Ja, där är... fina kaféet, ja, där vi har hållit hus här. Men när du har slutat dina studier, då slutar du betala medlemsavgiften, ja? Ja, ja, visst. Och då är du inte längre medlem. Nej. Så det är väldigt typ roterande. Ja. I Tyskland är det till exempel så, då slutar man inte betala när man är färdig, utan då fortsätter man livet ut och
sponsra, de ger mycket mer, de får bo gratis och sånt där. Så har man rikare, inte här. De här föreningarna. Men i Tyskland är det fortfarande så att det är bara män som får vara med och det är helt idiotiskt. Här är det ju både kvinnor och män, vilket är mycket bättre. Är det så fortfarande? Det är bara män? Ja, och det är helt fel. Gud, ja. Det var ju helt otroligt. Ja, den här skillnaden är verkligen alltid klart. Ja. Det här är på bakgrunden från något snart så kallade Humse humanistcentrum där man kan borta. Den där röda? Ja, de röda flaggorna. Det hela är Humse. Det där. Den mindre bok, ja. Men som anrika fack som juridik, de är i de gamla byggnaderna. Ja. Förr var det juridik, teologi, naturvetenskapen och vad var det till? Det var bara filosofi. Det här är kyrkogården. Om det här gula färgen dominerar. Ja. Det är min älsklingsfärg. Väldigt varm ton på ryggen. Här kommer Uppsala domkyrka. Du var där ute, ja? Mm. Och framför domkyrkan, den här kupolen, är så kallad Gustavianum. Där tidigare rättsmedicinen höll till. De har en stor slaktbank där studenterna sitter runt när liken dissekeras. Och så obducerar de. Den här är baksidan av huvudbyggnaden. Och idag tror jag det är teologerna inne där. Här är studentkåren i den där. Det är biskopens sits, den är vita. Jaha. Högste hönsen i kyrkan i Sverige sitter i Uppsala. Jaha. Och... här kommer vi snart till Carolina Redelivade. Och här är ju slottet också. Slottet och framförallt den här berömda Bibeln, Carolina Bibel. Och här är då Carolina Redelivade. Från den balkongen hälsar då rektor med Valborg och alla studenter samlas här och hejar med sina mössor. Och Stockholms nation. Flaggan som hänger ute, det är Stockholmsflaggan. Det är Stockholms nation. Jaha. Så alla studenter som kommer från Stockholm måste skriva sig där. Och Värmlands är där inne. Men svängen är... så att vi ska se Östgötas nation också. Bebisarna som föds. Om jag minns rätt är Gävle Dalarna nation. Det är ju en flagga där, det är någonting där, ja. Donna Witt Regnell. Det kanske har ändrats någonting. Nej, jag tror inte. Östgöta nation. Vilka? Östgöta nation. Är det nästa? Det byggnaden, det ser vi inte ändå komma. Det är därför jag åker hit. För den är där är flaggan, ja. Men den här innan tror jag är en dag. Men just utan att zoomar den här.
med lejonet. Ja. Vet du vad lejonet betyder? Det har ju inte funnits lejon i Sverige i alla fall. En person är kustor. Ja, det är fortfarande vårigt värre. Ja, de har bytt upp det igen som det var. Men det är inga studenter här som... Ja, jo, det finns några i varje fall. Wow, vad fint det här är. Gud, ja. Nu ska vi till Västgötarna. Stadion 614, tror jag. Nej, det här är ett restaurang, lustigt, eller? Nej, vi är på väg till det. Vi är bara en restaurang. Det är en restaurang. Och det är Fyrisån. Där det blir forsränning nu på Valborg när studenterna åker med. Det är där också, ja, just det. Mm, här framför. Just det, här inne. Och VV står det på husen, ja. Mm. Royal VV. Nej, det är V för Västgöta. Mm. Sen kommer vi till Norrlands nation snart. Det är ingen nationsliv i det, förstås. Och det är den här stora röda byggnaden. Den största nationen. Nästa, ja. Mm. Men det var här. Den röda. Aha. Det var inte biograf, ja. Nej, det var den. Väldigt trevlig restaurang där uppe, den här trappkällan. Trappkällan där, ja. Guldtrappkällan. Wow, vilken trappa. Det var tjusigt. Och där är juristerna i det huset där. Ja, där, ja. Som hade det här valvet under sig. Och vad är det, i vilket bemärkning är det, juristerna? Vad gör de där? De har juridiska fakultetet där. Aha. Där styrs hela juridikutledningen. Mm. Upplands museet. Mm. Och där är då... Var? Jaså? Wow, det här är fint, ja. Rosenparken. Rosenparken. Det är ett riktigt
lite levande studentkultur. Och där kommer 70-an igen med den här kupolen där de hade likundervisning i medicinska rättsskapen. Den här, ja. Mm, just det. Det står skrivet på det också. Mm. Värmlands nation. Mm. Ja. Det är också känns det här är juristerna jättemycket. Det här jag har jag suttit på också. Det är Värmlands nation. Det är som en saga, det här. Ja, det är.